Livesändningen från Saltholmen, augusti 2018. Hang loose! Hang loose in the house! Var det bra eller? Ja, det var härligt. Det var härligt. Hur härligt? Goa gubbar. Goa gubbar i Göteborg. Och här har vi skärgårdsbåt. Vet ej vilken båt det är. Woo! Live, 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 live. Här är det flera människor bak sidan av Saltholmen. Woo! Häng loose. Från Saltholmen 2018. Fett!